skilsmässan. Vi från tredje världen, tyvärr, vi blir bortgifta mot vårt vilja. Vi drömmer om Sverige. Där finns all frihet för att skilja sig. Har man barn så kan man vänta i 6 månader. Har man inte barn, då räcker det med dina 50%. Behöver inte ens att han skriver under, typ. Då bara fyller i en blankett, skickar till Skatteverket till, och berätta att du vill skilja dig. Och oftast kvinnor som kommer till Sverige är bortgifta mot deras vilja, har levt under ett liv med våldtäkt och misshandel och fysisk och psykisk våld på alla möjliga sätt. Tänker, wow, nu är det Sverige. Nu ska jag skilja mig precis hur jag vill. Men deras drömmar håller inte längre än när de börjar att prata om att de ska skilja sig med mannen. Att visst kan du göra det, varför inte det? Lämna in lappen. Men lappen betyder inte ett öre om du inte får tillstånd för att skilja dig på det religiösa sättet. Det kostar inte något. Jag har haft mammor som har ringt mig. Har deras barn blivit kidnappat till gamla hemländer av pappan? Och har ringt henne, jävla horan, du får aldrig få träffa mina barn igen. Mina barn igen. Du får glömma dem. Och något ska du tänka, du får aldrig drömma om och gifta om dig. Du är inte skild. Du är fortfarande min fru på religiösa sättet. Om en kvinna som kommer från Iran och är gift på, självklart på det religiösa sättet i Iran, kommer till Sverige och skiljer sig från mannen här och gifter om sig med någon annan. Om hon återvänder till Iran, hon kan riskera att dödas med stening på grund av att nya mannen räknas som utomäktenskapliga relation. Hon har aldrig skilt sig på det religiösa sättet. I Sverige, kvinnor kämpar för att skilja sig. I Damaskus beslutet kan tas. Att de ska vänta i kö för att, det är både bland syrianer och muslimer, att vänta i flera månader för att ett beslut kommer från en central kommitté som sitter och diskuterar min skilsmässa här i Sverige. Betalar flera tusen också i avgift. Vilket värld vi lever i. Många kvinnor som vågar inte ha ett nytt förhållande. Många kvinnor som blir hotade, både hon och hennes nya man. Vi har exempel på kvinnor som har blivit hedersmördade i Sverige. Men tyvärr, de är inte intressanta när de är inte under 18 typ. Då blir det inte något uppmärksamhet runt omkring de stackars kvinnor med barnen. Så fort man föder barnet, då ska du vänta på döden inom min kultur. I Sverige ska du, då blir du inte lika intressant. Då ska du klara dig själv och då är det ditt problem. Då har samhället lämnat dig i stycket, känns det så. Jag låter ju väldigt pessimist, men tyvärr, av de fall som jag har träffat och de kvinnor som har berättat om deras situation, då är det en verklig vardag vi lever i. Slöjan, en fortfarande tabubelagd fråga, men inte lika mycket som från början. Jag kommer ihåg 2001 studerade jag ett
fristående kurs vid universitetet om socialtjänstlagen och vissa andra ämnen fanns med. Då blev jag tillsagt att jag fick inte ta upp frågan om slöjan för att det var provocerande. Och då sa jag till läraren, du får jättegärna stå precis på vilken sida som helst. Du får gärna stå på andra sidan som vill ha slöjan, som ser slöjan som något lyckopille. Men du kan inte säga till mig som elev att jag får inte prata om det. Visst får jag prata om det och säga vad jag tycker. När det är myndiga människor får de jättegärna ha 71 slöjor på sig. Det är inte mitt ansvar att ta bort slöjan från dem. När det gäller mindreåriga, där de inte får arbete för att deras mentalitet och kroppsligt är inte tillräcklig. När de får inte rösta under valet för att de är inte mogna för att ta beslut. När de inte får dricka. Och det är vuxna som har tagit de här bestämmelserna på grund av att utveckling, alltså att man har inte mognat till för att ta beslut, för att det kan påverka hälsan på ett negativt sätt. I de frågorna är det självklart helt okej att man vuxna har tagit det beslutet. Men när det kommer till slöjan på barn på dagis, då fegar man. Då är man rädd för att ifrågasätta den. Jag har fått det här svaret för Mona Sahlin då när hon var jämställdhetsministern. Ja, men vi har ju, det är synd om flickorna, men vi har ju ändå religionsfriheten här i Sverige. Ja, men tyck inte synd om dem, sa jag. Gör någonting åt det. Hur många, alltså det finns ju att man, om det är våld, om det är med tvång, då kan man anmäla. Då menar jag, hur många unga 8, 9, 7, 4-åringar har juridiska kunskaper att sitta i rättssalen och sätta sig mot föräldrarna? Hon behöver fortfarande kärlek från föräldrarna. Barn är alltid lojala mot föräldrarna oavsett vilket helvete de lever i. I vilket miljö, i vilken kultur som helst. Det är samhället som ska ha det ansvaret och inte lägga på små flickors axlar att klara sig själva. Det är skandal att vi har slöja på små flickor på dagis i Sverige 2008-2010. Så kommer det till burkan. Jag vill gärna säga att om det är praktisk fråga, faktafråga, får ni jättegärna avbryta mig. Men för vanliga frågor vill jag bli klar med föreläsningen. Och då får ni gärna ställa de svåraste frågor som ni kan tänka er. Är det okej? Vill du gärna ta det? Du får gärna ta det om du vill gärna ta det. Barnäktenskap tänker du på? Mm. Ja. I Iran fortfarande när de fyller 9 år i skolor och hemma, man fixar fest i dem. Att då flyttar de från barnåldern till vuxenåldern. Då räknas de som vuxna. Då blir det en ceremoni att de har passerat barnåldern. Det betyder att man kan gifta bort dem när de är 9 år. Vi hade inte för så länge sedan. Det finns ju, vi har en Facebookgrupp på nätet. Där har jag hängt upp massor med olika problem med fall från olika länder. En 8-åring är bortgift till en 80-åring tror jag var det. Eller 12-åring till 80-åring. En 8-åring bortgift. Så ja, 9-årsåldern är det tyvärr vår profet Mohammed gifte sig med någon som var 9 år. Så då är det okej från 9 år.
Men det händer även 8-åringar. Det är Iran. I Irak är det 13-12 är väldigt vanliga. 14. Det är ju de som inte studerar vidare. Vissa av dem får inte alls studera. Vissa av dem får ju studera, men till en viss gräns. Det vanliga är de som inte får gå till universitet. För då är det att man oftast måste man flytta till ett annat stad. Då är det högstadiet, punkt. Det är precis samma reaktion här. Högstadiet, punkt. Så då slutar livet där, eller framtiden där. Burkan, det är en annan fråga tycker jag. Den har ju, alltså i barn, slöja för barn, är två olika perspektiv, utifrån två olika perspektiv och argumentation ska förbjudas. Och det har jag sagt hela tiden. Både medicinska och i första hand att man försvara barnens mänskliga rättigheter, att barn ska vara i fred från ideologiska termer. I burkafrågan, då är det även säkerhetsperspektivet som kommer in i bilden. Det har ju dykt upp självmordsbombare, män som klär sig till burkan i Afghanistan till exempel. Att man, ja, man kan ju gå in var som helst som ser ut som en kvinna, beslöjad kvinna, då ser man inte så. Och i den värld tyvärr efter 11 september som vi lever i, det är inte orelevant krav från samhället att man måste ju kunna identifiera sig, att man måste ju kunna visa vem man är och vad man håller på med. Jag brukar också skoja om att även för barnens perspektiv, när man hamnar i samma hiss, man blir ju rädd. En hel svart säck ser man. Slöjan i sig är, enligt min mening, det får man tycka vad man vill. Det är symbol för kvinnoförtrycket. Det är inte bara en meters tyg som gäller. Det kommer många begränsningar efter det. Självklart, det är inte alla som har de här begränsningarna från familjen. Men det finns begränsningar från det religiösa påbudet. Är du beslöjad flicka får du aldrig befinna dig i en på en disco till exempel. Och det här uttalandet kan ju ge ett meddelande till att, som en imam sa till mig någon gång, att Sara Mohammed vill skicka flickor till disco. Inte ha något annat i livet att göra, bara att gå på disco. Men är det rätten att få roa sig? Någon miljö där man kan trivas och man kan kanske hata och inte alls vill vara i sånt miljö. Men det finns begränsningar att du får aldrig simma med män. Och det kan hända, det finns kvinnor, svenska kvinnor som inte känner sig obehagligt att det finns män runt omkring eller vill inte visa sin kropp. Det är helt annat. Det är en religiös påbud som påverkar dig. Som även kräver samhället att erbjuda resurser för just min religion inte tillåter mig. Hur många svenska kvinnor krävde den här resursen i samhället för att få särskilda simhallar, för att få särskilda vårdcentraler, för att få särskilda gymnastikpasser? Äktenskapsmetoder. Det här är ju, blir säkert förvirrande, för jag hinner inte gå in i detaljer i olika rubriker. Men det är en verklighet att man förrättar vigsel vid födelsen om man vet att det är en flicka. Det kan man gärna göra. Att förrätta vigsel vid, för små flickor och pojkar vid blodhämnd istället för pengar
eller guld. Att om det blir något bråk eller om det blir någon händelse, då kan de kräva små flickor från andra familjen. Och de här flickorna, de ska ju säljas bort senare när de blir äldre, vid 9-10 års, 11-12 års åldern. Då tjänar man pengar på det. För att i det här fallet, alltså i blodhämnd, pengar är inte så viktigt i jämförelse med små flickor. Det är flickor från andra familjen som är mer värdigt till den personen som har mistat livet, typ, att jämföra med. För att det växer i utbyte med varandra, en ungdom mot två, tre små flickor. I mitt eget fall, min bror hade ju hittat den där mannen till mig. Och de hade kommit överens med att min bror skulle gifta sig med hans syrra. Och han skulle gifta sig med mig. Och om vi skulle inte vara i myndig ålder, som jag var 17 då, då kunde de kräva flera flickor om hon skulle vara i den åldern som skulle passas för att gifta sig då. Jag menar inte 18. Kusingifte är också en skandal som Socialstyrelsen ville inte kommentera eller informera invandrargruppen i Sverige, för man ska inte peka ut dem. Informera dem om konsekvensen av kusingifte. Man skulle inte peka ut minoritetsgrupper. Och mamman, jag vet inte om ni såg på reportaget där mamman önskade, om hon skulle veta att de här konsekvenserna finns, att det blir sjukdom till barnet och barnet dog, då skulle de kanske slippa att skaffa barn då. Eller slippa att gifta sig med varann. Utbyta med pengar, att man gör affärskarriär av dem. Unga flickor till äldre män. Unga flickor till förstånd handikappade män. Att då kan man tjäna mera pengar, guld eller... Motivet till att man, varför man tar emot guld eller pengar är ju för att mannen, pappan säger att jag har ju pojkar också, jag måste gifta bort, alltså hitta en fru, köpa en fru till dem. Då måste de använda det där guldet till andra söner. Få hit släktingar, bortgift av dottern inom släkt, inom klanen. Så att man... Jag brukar ju säga att var och en person får jättegärna leva precis vad de vill leva och bo. Man flyttar inte från hemlandet av glädjan. Man vill gärna resa runt, men borta är bra, men hemma är alltid bäst. Men det är på grund av krig, helvete, problem, massor med fattigdom, massa med problem, tortyr. Man rymmer från någonting, kommer till Sverige, helt okej. Okay. Men att du utnyttjar flickornas liv, släcka deras liv för att tända liv för en annan person, rädda ett annat liv. Det är det som är, jag är totalt emot, att man utnyttjar situationen. Vid yngre än 18, sambo, särbo, pojkvän är exakt lika som äkta mak och fruer. På pappret är de serbo och sambo och pojkvän och flickvänner. Men i själva verket är de äkta mak och fruer. För de har gift sig på det religiösa sättet. Och det är den som räknas. Semesterresor är lika som arrangerat äktenskap. Som att, eller tvångsäktenskap. Här, flickor får inte välja. Det får du inte. Där, ja, du får välja. Du hade inte chansen i Sverige, men här får du. Bland vilka? Ena kusin, andra kusin, tredje syssling. Någon som familjen har planerat och organiserat och hittat åt dig. Här får du chansen. Och hittills kallas det för arrangerat äktenskap. Men tänk om
Hon säger ja nu till någon av dem och dagen efter ångrar sig. Kanske bara för att nej, den andra var snyggare. Vad händer då? Då är det rena helvetet. Då är det hon drar skam över deras heder. Då är det förbjudet att tacka nej för det. Då hela klanen blir inblandad i. Då är det skamligt att skilja dig. Du har bara lovat med ord. Ibland inte ens blivit alltså förrättad vixen då. Bara förlovning eller bara ordet man har berättat att man vill gifta sig eller man går med på det här. Metoder för hedersmord. Vi har olika metoder. Den mest kända populära metoden, eller nyaste metoden, självmordsmetoden, som är balkongflickor i Sverige, stening, skjutning, dränkning, bränning, påkörning, fall från höga höjder, strypning, hängning, knivhuggning, överdosering, halshuggning, balkongflickor. Vi har 8 fall i Sverige som är rubricerat som självmord. Vi har 1 fall i Danmark som 8 av 9 släktingar har fått straff. Inte balkongfall utan en hedersmord. Då menar jag, jag hjälpte ju Radio Sverige Kaliber att jämföra de här 2. Abbas-fallet och Razala-fallet heter den. En flicka som heter Razala. Varför Danmark ska lyckas med att kunna ge straff till 8 personer? Varför ska vi inte lyckas med en enda balkongflicka i Sverige? Vad kan det bero på? Jag kommer till vad kan det bero på också. Bränning. Det finns kampanjer som heter kvinnosjälvbränning. Och i själva verket är, alltså det är ju att kvinnor blir tvungna att bränna sig, att kvinnor blir, att de tänder eld på kvinnor. Då vill jag att det ska ändras till kvinnotvångsbränning. Det är så vanligt som att dricka ett glas vatten i Irak nu. I irakiska Kurdistan. Att man går med vätska, alltså med, vad heter lacknafta, med tändare. Här, gör det nu, här, gör det nu. Vågar du inte, gör det nu. Så att man utpressning på alla möjliga sätt, både psykisk och fysisk. Att man ska göra det. Vi har 1 fall i Sverige som mannen blev fri. Jag hoppas verkligen att hovrätten tar upp fallet. I det fallet, beviset räcker inte för att kvinnan inte har själv gjort det. Att mannen har gjort det, utan de kan inte bevisa heller att kvinnan har själv gjort det. Jag vet inte om det är någon satan som fanns bland, under mina nagellack eller vem som har stoppat in sig i badrummet och gjort det här. Mannen ljuger gång på gång. Det är ju ett fall som han har inte fått dummen. Jag ser inte något namn, inte något plats. Kanske några känner till via media. Det är det som jag får att säga. Är att mannen ljuger från första sekunden till alla vårdpersonalen, till ambulanspersonalen, till brandkåren, till polisen. Jag tror i 6 olika förhör. Jag var under rättegången. Berättar han att det var kvinnan höll på att grilla i badrummet. Ja. Och sen en svensk från sjukvården sitter där vid rättegången och de frågar, men lät det inte konstigt att hon skulle grilla i badrummet för dig? Ja, det lät faktiskt konstigt, men jag tänkte ju att vi har ju olika kulturer. Då tänkte jag ville gärna säga håll käften. Vilken kultur tror du att vi har? Har vi kommit direkt från skogen eller? Vem som griller i badrummet?
Alltså man blir ju så förbannad. När man hör ett tillhör, i och med att det här hela tiden kopplats och hänvisats till, det är tillhör till deras kultur, till deras religion, att man tar hänsyn till den ena efter den andra kränkningen. Då ska man även tro att vi är inte så smarta, att vi är dumma i huvudet och kan till och med grilla i badrummet. Så att man har så lägre nivå på vår kapacitet med hjärnan att tänka. Att hon vågar eller inte ifrågasätta det. Utan ja, vi har ju olika kulturer. Ja, men jag hoppas att det går vidare till hovrätten. Vilka länder finns hedersmord? Jag har tagit ut från Amnesty. Och jag har påfyllt lite. Bangladesh, Brasilien, Danmark, Ecuador, Egypten, Holland, Indien, Irak, Iran, Israel, Italien, Jemen, Jordanien, Kina, Libanon, Norge, Pakistan, Marocko, Storbritannien, Sverige, Syrien, Turkiet, Tyskland och Uganda. Och även USA som jag glömt skriva där. Jag fick faktiskt reaktioner på att i Ecuador och Brasilien finns inte. Men jag har inte kollat upp det ordentligt själv. Och jag hörde att i och med att de två länder är inte islamstyrda länder, då Amnesty har ju varit försiktig med att stränga in även de två länder. Och jag vågar inte ta ställning till den frågan idag. Men jag fixar till det om jag får mer kött på benen för att kunna hävda att det inte finns där. Jag har fyllt på till exempel Sverige, fanns inte där. Danmark har hänt. Norge har hänt, vet jag. Storbritannien har hänt. Tyskland har hänt. Jag kommer inte ihåg exakt, för det var ju några år sedan. Det kan finnas andra länder, även andra länder på deras hemsida. Frankrike, ja, precis. Det också ska fyllas. Hedersmord är toppen på isberget, brukar jag säga. Att det finns mycket att gräva i själva under isberget. Eller i själva isberget. Uppmärksammade fall som vi har. Sara från Umeå, 15-årig flicka, som blev hedersmördad av sin bror och kusin 15 december 1996. Pela Atrushi, 19 år, blev lurat att åka på semester med familjen. Blev hedersmördad av sina farbröder och pappa. Det var farfar som tog beslutet. Två farbröder sitter med livstid i fängelse. Fadime Scheindal, 26 år, blev hedersmördad av sin pappa 21 januari 2002 i Uppsala. Pappan sitter med livstid i fängelse. Abbas Razai, den 20-årig afghansk killen som blev totalt avrättad, precis som hans mamma sa, 3 gånger under en och samma kväll. Jag kommer att berätta om... nu har jag glömt... Nej, jo, här är jag. Bild har jag med mig. Detaljerat berätta om det här fallet, för det är ett absurt fall hur myndigheterna har bidragit till det här mordet. De är moraliskt medskyldiga. En ung kille kommer från Afghanistan, har förlorat pappa, syrran, äldre bron i afghanska kriget. Kommer till Sverige, har massor med drömmar. Och drömmer om att bli ingenjör. Skaffa sig pengar, hjälpa familjen som har flyttat till Iran efter det. Blir kär i en afghansk flicka i Högsby. 16-åriga Zahra. Zahra har redan problem i familjen. Och vill bli dökär i Abbas. Vill gärna att Abbas hjälper henne.
Hon skriver så kärleksfulla brev så att man får tårar i ögonen när man läser de breven. Hon kräver att Abba ska hämta henne. Hjälpa henne att hon rymmer hemifrån. Om han inte gör det, då kan hon begå självmord. Och hans kärlek för Zahra är så stort. Han kan inte låta bli. Han tar steget, kommer till Högsby, åker dem till Kåge nära Skellefteå. Och då är de tillsammans. Första veckan, drivande personen i den familjen var mamman. Ringer och hotar att hon är bortgift, bor lovat till kusin, kusin. Hon måste komma tillbaka, de mördar henne, de hittar henne med alla möjliga medel och sätt. Det funkar inte, hotet. De lyssnar inte. Under tiden, det här är ju signaler som man måste vara väldigt, ta dem på väldigt seriöst och allvar. Oavsett riskgraden. Riskgraden beror ju på kunskap hos olika myndighetspersonal, tycker jag. För att skydda dem måste man ta högsta gradsrisken. Då under tiden mellanbron i den familjen i Högsby säger till läraren som berättade i rättssalen att min bror, jag har sett honom och hört honom när han sa att min bror skär huvudet av Abbas om han hittar honom. För de känner sig så kränkta att deras dotter har flyttat till honom eller har rymt till honom. Det är inte nog med det. Socialen i Skellefteå har möte med dem i Röda Korset, med Abbas och Zahra. Och försöker få dem och skicka dem tillbaka till Högsby. För att ibland är det, man blir som en boll mellan två olika myndigheter. Och det är pengarna som kommer i bilden. Att det är andras myndighets ansvar, det ligger inte på vårt bord det här. Då, och i och med att du är under 18, då måste vi samarbeta med dina föräldrar. Det är vi tvungna att göra det. Tack och lov, det här socialtjänstlagen har ju ändrat idag. Om man märker att just de här föräldrarna kan vara farliga. Alltså det fanns ju möjlighet även innan. Men det, nu är det till, alltså, mer tydlig att man behöver inte samarbeta. Och då, hon kastar ett glas vatten på bordet och säger att jag blir hedersmördad. Vi blir hedersmördad om ni skickar tvinga oss tillbaka till familjen. De lyssnar inte på henne. Tredje signalen. Det var skolan och det var socialen nu. Ena socialen. Polisen. Mamman kommer till Skellefteå med bron och en bekant. Brodern följer inte med. Mamman och bekanta går till Abbas lägenhet där han bor med några kompisar. Och han gömmer sig på tvättstugan med Zahra. Kompisen är där och hon kommer med massor med fula ord och svordummer att hon måste komma tillbaka och han måste lämna tillbaka henne. Nej, men hon är inte här, säger de. Då ringer de till polisen för att kunna bli av med det här kvinnan som stör dem. Polisen kommer dit, men de har redan lämnat platsen. Och polisen skriver inte ett enda ord dokumentation av det här. Och de skickar inte någon signal någonstans heller. Då är det brister även i samarbete med olika myndigheter som har ansvar i en och samma fall. Då slutas där. Socialen i Skellefteå. Under den här tiden då mamman ändrar taktik. Kom hem, vi ska fixa en stor bröllopsfest till er. De köper ringar, de har en stor med kompisar fest en kväll. Han gråter av glädje, jag har sett en videofilm. Han har aldrig varit så glad som den kvällen. Han känner sig överlycklig. De köper ringar och de skriver deras namn på. I väntan på att de ska återvända till familjen, då blir det en stor bröllopsfest i dem. Då ska de gifta sig på riktigt. Ja?
vad händer då? Så Charlin i Skellefteå bokar en vandrarhem till Abbas just den kvällen när de kommer hem. Och Zahra skulle hem och sen föräldrarna tar kontakt, har de ett möte med socialen. Då säger de, nej men han får komma hem till oss, det gör inget. Helt plötsligt ändrar de planer. Det är ju ett där, att de ifrågasätter inte varför har de helt plötsligt ändrat planer. Det andra är, Abbas när han åker därifrån säger till kompisarna, så de signalerna, att ni får ringa till polisen om jag inte svarar mobilen. De kan mörda mig, men jag är beredd att offra mitt liv för den här kärleken. Det säger han till kompisar. I Ärlanda säger han till socialtjänstens tjänstemän, två stycken. Säger han till dem att om jag överlever imorgon, det räcker inte med det. De kommer till Skellefteå. Knackar på dörren, de bor på en våning, två lägenheter har de. Knackar på ena dörren och pappan öppnar dörren. Socialtjänstens socionomer berättar i rättssalen att vi kände direkt att det var något som inte stämde. För att pappan kastade Abbas väska långt bort i hallen och hans grimas i ansiktet var inte okej. Men de kunde inte ana att de har planerat hans blodbad hemma. Att de kan vara så grymma. De känner inte sig så lugna. Hej då. Lämna dem. De går ner till trapphuset och lyssnar i 3 minuter om det blir någon slags mål eller någon skottlösning. Nej, det händer inte något då. Då åker de hem. Och de känner hela vägen hem att det var något som inte stämde, men de kunde inte ana att man kan hedersmörda en person. Brist på kunskap, brist på riskbedömning. Att det kan vara så allvarligt att de kan mörda honom. Dagen efter har de ett möte med socialtjänsten, hela familjen. De dyker inte upp på mötet. Jag är inte i deras huvud, men kanske de har sagt jävla invandrare, de har inte respekt för tiden. Det är vanligt, det tillhör till deras kultur. Kollar inte upp dem. 2 dagar efter det, på fredagen, har de ett nytt tid. En ny tid. Då dyker de inte upp igen. Då åker polisen och kollar. Då ligger han i sin badblöd där, i andra lägenheten. Och i den lägenheten, trots mammans brännskador på fingrar, trots mammans fingeravtryck på flaskoljan, trots pappans fotavtryck på mordplatsen, trots pappans avstånd från toaletten till mordplatsen, 1,5 meter, har han trott att de kanske leker där. Han har inte trott att det är någon som håller på att dö, att mördas. Trots allt de här, inklusive läkarintyg som berättar att det här fallet har inte gjorts av en 17-årig pojke ensam. Att Abbas har kämpat och det har varit flera i bilden under det. Vem får straff? 17-åriga sonen får 4 års tillsluten vård. Båda föräldrarna får var och en 100 000 i skadestånd. De kokar olja. Få honom att dricka. De knivhuggar Abbas med 23 stycken. Det djupa med dolk, inte med kniv. Djupa knivhuggningarna var på hjärtat. De skär ringfingret. Skär av den. Och sist de slår honom med en stor batong på huvudet. Allt det där, killen har gått, hunnit 17-åringen har hunnit
koka oljan. Och Abbas väntar på honom i soffan. Och sitter och väntar så att han får honom att dricka het olja. Och sen han hinner även att knivhugga honom helt ensam. Det blev det dumme. Då därför jag är förbannad. Vad gör rättssystemet här i Sverige? Vilken rättssystem har vi i Sverige? Då Kaliberprogrammet gjorde en granskning av det här fallet. Det visar att det är inte bara de signaler som har missats från myndigheten att man kunde förebygga. Jag brukar säga att om de skulle ta kontakt med mig i det här fallet, jag lovar er garanterat att vi skulle ha honom levande idag. Ingen av dem har räknat de här signalerna på seriöst. Det betyder att man har lämnat ungarnas liv i mördarnas händer. Precis så. Du jämför de här Ghazala-fallet och det här Abbas-fallet. Då märker de att även åklagaren har gjort 4 tjänstefel. Det första felet som han gjorde, som även Elisabeth Fritz uttalade sig om, var att han misstänkte även dödkära flickan i Abbas. Klart att hon stänger av sig. Vi litar inte på myndigheterna och i första hand inte på polisen från våra hemländer. Jag har ju massor av kritik av poliser även i Sverige. Men ändå, den bilden av polisen i Sverige ska vara att de ska vara till hjälp, till stöd i samhället. Hon stänger helt av sig. Hon har massor med information som inte berättar det. Punkt slut. Kunde man göra bättre? Varför inte det? Tar jag henne till ett annat land, resa bort en vecka, fixa den här tryggheten, ha en dialog med henne så att hon känner sig trygg och litar på dig. Då kan du få mycket information från henne. Det handlar om bemötande, hur du bemöter henne. Det är en punkt. Sen, han har ju begärt om DNA-prov. Han har inte kollat upp det. Han har inte följt upp det. Vad har hänt med DNA? När jag ringde honom, han hade ingen aning om någonting. Jag ringde honom, gav honom information om mamman, familjen, var de bor. Jag kände inte Abbas heller. Kunde gräva i vart familjen bor, vart mamman bor, telefonnummer till mamman. Tack och lov att jag kan persiska. Så kunde jag prata med henne. Och då med uppgifter fixade en advokat till henne. Så då blev det, annars fallet var jag ju, somnade ju i Högsby någonstans. Och sen när jag kämpade för att få mamman, för att få visum, för att kunna delta i begravningsceremonin. Vet ni vad Migrationsverket svarade? Nej, hon fick inte komma till begravningen för att de sa att hon kan ha avsikt att stanna i Sverige. Då blev det stort skandal i media och olika politiker och myndighetspersoner som uttalade sig. Då blev det var ju precis efter det där champagnefirandet, skandalen efter det. Så då blev det bråttom, backade så att mamman fick komma till Sverige och deltog i rättegångarna. Inte nog med det, att i Ghazala-fallet, varför de kunde gripa 8 personer. Det finns en bok i Ghazala-fallet som heter Bror, vad gör du? Det är 2 journalister som har skrivit, den är på danska, som har skrivit. Ni får gärna läsa den. De har kunnat gripa dem för att de har kollat på telefonnätverket runt omkring mordplatsen och dagen, vilka de har haft kontakt med. Så har de lyckats att kolla det här nätverket, brottslingsnätverk. I det här fallet har de inte gjort det. Och i och med att de inte lyckades göra det, att kunna koppla andra personer till det här mordet, då kunde de inte utesluta att det var bara att det var pappan som var med, som var delaktig. Så det blev ju flera tjänstefel där. Men det fallet, det har gått 4 år nu. Han skulle utvisas. Vad jag har hört är högsta domstolen.
Det finns möjlighet att högsta domstolen kommer ta upp det här fallet. Och förhoppningsvis, jag hoppas verkligen att killen som är 20 år nu, eller 21 år till och med, att han har kanske berättat sanningen eller ändrat. Nu berättar han något annat än det som han har sagt, som han sa då. Så hoppas verkligen att det här kommer att rättas till. Jag är optimist ändå. Ja, jag har pratat redan om Ghazala. Khatun från Tyskland som blev mördad av sin bror, lillebror. Det är också en metod man använder. Yngre pojkar får mindre straff. Då är det bättre. Det var ju precis i Saras fall i Umeå att de valde unga pojkarna. Två äldre bröderna fick inte. Det var ju deras planering med lillebror. Han sitter i fängelse. Sabbat. En kvinna som kommer från samma område som jag själv kommer. Jättevacker kvinna. Tyvärr, jag har inte bilden med mig. Den kvinnan, de har ett barn. 5-årig son. Hon har skilt sig samma dag som hon har skilsmässapapper. Det var bara det där statliga skilsmässapappret, inte religiösa heller. Då tyckte hon att det är väldigt bra. Äntligen jag blev fri från det här idioten typ. Och då kunde hon göra vad hon ville. Hon trodde att hon kunde göra. Hon är på väg hem från dagis, hämtar deras son. I München, på öppen gata i München, kommer han med en kniv i handen och knivhugger henne framför ögonen på tyskarna där. Det räcker inte med det. Han har en bensinflaska med sig. Han bränner upp henne. Han är väldigt stolt över det som han har gjort. För han har räddat sin och sin familjs heder. Hon var en hora. Jag har haft kontakt med hennes morbror och moster i Sverige. Som de har kämpat för att träffa sonen som är 5 år. Men de fick inte träffa henne. Träffa dem. Han fick inte träffa dem för att han är så svårskadad psykiskt. Så man måste ju pussla ihop honom igen innan att han kan träffa andra personer inom släkten. England, Hershey Joseph har vi. En vacker flicka från England, bodde i London. Pappan knivhuggade henne med flera stycken. Han hoppade från tredje våningen och hittade på att det var islamistiska terrorister som kom och försökte mörda mig. Men de hann inte med det. De mördade min dotter istället. Vilken historia. Och inte nog med det. Både PUK och PDK, kurdiska makthavarna i Irak, bekräftade den här uppgiften. Särskilt PUK, för att han var anhängare till PUK. Att de uppgifter som han har lämnat stämmer. För att det är ju så att man kan ju bli trakasserad och mordhotad på grund av politiska engagemanget. Men i det här fallet var rent lögn. Tack och lov, både DNA-provet och hennes brev till socialtjänsten blev bevis mot honom. Han sitter med livstid i fängelse. Hon var bara 16 år. Banaz Mahmud från Birmingham blev bortgift mot sin vilja, skilde sig och gifte om sig med någon kille som var inom släkten till och med. Men familjen gick inte med på det. Hon rymde en gång. Alltså de här fallen, de har ju rymt flera gånger till kvinnojouren och sökt stöd hos socialtjänsten och så. Hon rymde en gång och de försökte mörda henne en gång. Sen de lurade henne igen att ja, de ska gå med på det här. Och helt plötsligt pappan dök upp hem igen. Och då i samarbete med farbrorn och en kusin. De knivhuggade henne, stoppade henne i en väska, köttbitarna, och grävde henne med väskan på deras gård. Det tog flera
månadsjobb för polisen att hitta väskan. Du är Khalil Aswad. Den här flickan, 17 år. Hon blev kär i fel kille. Hon var ezidi religiös klan från dem. Och killen var muslimsk kille. Han var inte accepterad där. Hon rymde till kvinnojouren, bodde hos landshövdingen en period, bodde hos skyddat boendet där. Religiösa klanen åkte dit och tog ut henne. De drog bakom en bil, henne bakom en bil, till en fotbollplats, fotbollarena typ, någon ställe där. Hon blev stenad till död av upp till 2000 män i mitt gamla hemland. Vet ni vad kvinnorna gjorde? De stod runt omkring männen. De sjöng halleluja. Det är inte stackars kvinnorna. Klart majoriteten är kvinnor som blir offer. Men det finns även kvinnor som verkligen bidrar till att upprätthålla den här kyskhetskulturen. Jag menar, varför ska vi inte förvandlas till att bli, vår röst är starka i hela världen. Kvinnors röst borde vara starkast i hela världen mot allt orättvisan. Löneskillnader, positionsskillnader, kränkningar på alla möjliga sätt. Varför ska vi inte hålla hand i hand med varandra och stå emot all förtryck mot kvinnor? Varför ska vi stå som idioter där och sjunga halleluja? Det är inte små flickor jag pratar om. Det är vuxna kvinnor som inte vågar att ta ställning. Som kanske omedvetet gör det här. Min mamma skulle inte göra det omedvetet. Hon skulle lika gärna tycka att jag skulle bli hedersmördad framför hennes ögon om hon skulle veta att jag har ett sexförhållande med någon kille. Det lovar jag er garanterat. Och det är inte få mammor inom kyskhetskulturen som tycker och tänker så. Kvinnor är kvinnor, män är män, brukade min mamma säga. Då skulle det vara en kod till livet. Klart, det finns hot mot kvinnor, det finns förtryck, det finns hjärntvättning, det finns inte resurser, bla bla bla. Men jag lägger ändå en del av ansvaret. Hur länge ska vi acceptera? Varför ska vi inte se ifrån en gång för alla? Ja, det finns andra bilder här. Det här är Ghazala från Danmark. Här ligger hon, Dua. Det här är deras smutsiga fötter. Och här hon lever fortfarande, försöker ta sig från golvet igen. Vi har Shonam Ali. Som mannen bodde i Birmingham. Satt framför den värsta moderna tekniken, internet. Och pratade inför minst 500 kurder som vi lyssnade på honom. Han berättade klart och tydligt hur han och släktingar mördade henne med en pistol i området Koysenjak heter den. Hur hon bad för att inte bli mördad. Vet ni vad det berodde på då? De misstänkte att en telefonkontakt i hennes telefonlista, manlig telefonkontakt, att han kunde vara hennes älskare. Hon hade fel telefonnummer i mobilen. Och jag bemöter samma flickor här i Sverige. Vissa flickor mår illa när man hör, när de hör om ordet mobil. De vill inte ha mobil.
offentlig mobil. De vill gärna ha mobil, men hemligt. De lägger den i skolskåpet hos kuratorn i skolan. Men de vågar inte och de vill inte ha offentlig mobil för att ha kontakt med föräldrarna. För att den fungerar precis som fotboja. Att ha kontroll 24/7. Vart är du? Kan du berätta vart du är? Kan du filma där du är? Aha, var det här väggen svart innan? Ljuger du inte? Kan du ropa på din kusin för att bekräfta platsen att du är i skolgården? Så att de känner sig förföljda av mobilen som de har. De måste ha med sig hela tiden. Ja, tack och lov i det här fallet, många kurder tog kontakt med Interpolpolisen. Och han satt där och var jättestolt över att engelska regeringen hade kommit överens med Saddam-diktaturen för 30 år sedan. Att om mordet skulle ske i andra länder, det skulle inte hända något för honom där. Jag har intervjuat ett annat fall där jag intervjuade hennes syrra som bodde i Irak. Hon hade bott 17 år i England. Hon blev straffad och blev mördad 1997 i Irak för att hon hade jobbat på en kurdisk tidning. Hon fick inte jobba utanför hemmet. Men hon hade hurat sig med att jobba med män i en tidning. Så hon var jätteduktig och journalist var hon. Men hon fick inte leva för det. Det finns gott om exempel, jag hinner inte. En pappa i USA mördade både sina döttrar i sin taxi i USA. 1 januari 2008. För att en av dem var kär i en kristen kille. Shonam Ali. Dua. Banaz som blev stuken i bitar och stoppades i väskan. Jag brukar inte ha koll på tider, jag bara snackar. 2012, ja. Ja, det finns en åsikt som jag ser det som ett hinder för kampen mot hedersrelaterad brottsling. Som säger att det är samma sak att man generaliserar våld, mäns våld mot kvinnor som det är lika som hedersmord. Jag tycker att det är absurt att göra det. Det finns självklart massor med likheter, men det finns grymma skillnader. Att även killar kan bli hedersmördade. Jag har köpt en ny bok för mig, för jag hade inte hört faktiskt om det. En kille från Pakistan som har blivit hedersmördad, också i Danmark. Nej, från... Jag köpte igår, jag har inte hunnit läsa den. Tjejen är från Turkiet, tror jag. Det är tjejen som har skrivit en bok om en kille som hon har blivit kär i då. Han blev hedersmördad i Danmark. Och Abbas-fallet, tyvärr som bevis, att det är även killar som kan bli hedersmördade. Och det är även kvinnor som kan bidra till mer hedersvåld inom familjen. Att de kan lika gärna vara hedersvåld utöver det. Och jag brukar säga att hedersmord är rent avrättning. Domen kommer innan handlingen. Det bestäms var, när, hur, vem som ska göra det. Och när man gör det, då man skäms inte för det som man har gjort. Man klappar åt personen. Han betraktas som en hjälte. Man firar för att man har blivit av med det här skuld och skammen. Pelas familj, enligt lilla syrran som vittnade i rättssalen, att de firade med att med fina middagar och köpa guld till deras fruer. Det var ju befrielse från den skuld och skam. Sen att man
andra familjemedlemmar också får ju stämpel att de betraktas som dåliga flickor. Att flickan får inte, hon måste glömmas bort. Jag brukar säga att Pela, Fadime, Sara, de här namnen som har dykt upp i media, de har ju haft tur. Det finns tusentals, miljontals kvinnor och även killar som mördas dagligen i olika hörn i världen utan att deras namn nämns någonstans. De ska glömmas bort. De göms under en buske. De får inte oftast begravs i vanliga kyrkogårdar. Pela fick inte sitt namn på gravstenen. Så att man försöker glömma dem på alla möjliga sätt. Jag vet inte om ni har läst boken som jag är också kritisk till. Varför mördar man sin dotter? Dels för att de har inte fått svar till rubriken som de har skrivit. Och dels det känns att de har blivit känslomässigt påverkade av det här samtalet med dem. Att det låter som att man ska ju tänka i ett riktlinje att man ska tycka synd om dem än att man ska ifrågasätta deras handling. Och sen hör man, läser man mellan raderna att ingen av dem ångrar sig på grund av själva handlingen. De ångrar sig på grund av konsekvenserna de har fått. Så att det är, ni kan gärna läsa den. Gärningsmannen behöver inte alls vara på mordplatsen, som gör svårare även för polisen att kunna gripa den som har varit huvudpersonen i det här. Pelas farfar var en av dem som tog beslutet. Det var hans ord som de andra praktiserade. Det här är en hel föreläsning om killarnas situation. Vi drev ett projekt som hette Abbas bröder. Då kollade vi upp. Vi blev kontaktade av olika killar och kom i kontakt med olika killar i olika sammanhang där vi kunde ha samtal med dem och ge dem stöd och råd. Då homosexuella till exempel, att de får inte delta på vissa lektioner i skolan. Att de åker på uppfostringsresor där socialtjänsten bidrar till och med ekonomiskt till familjen för att de ska åka på rehabilitering. För att de ska slippa och ta till sig de normer, västvärldens normer och värderingar. Men de säger inte det, familjerna säger inte det till socialen. De säger att ja, vi märker att vår son har ju börjat träffa någon grupp så vi är lite oroliga. Och då är det bra att han känner till sina rötter och att han kan faktiskt, blir ju en rehabilitering så att han känner kusiner, träffa miljön där vi kommer därifrån. Och jag blir påverkad när jag tänker på enskilda fall. Ett fall, kanske ni har läst en dumpad boken som heter Dumpad. Per Brinkamo berättar, en journalist och författare som har skrivit en bok, att berättar en kille som har blivit skickad till Somalia för att på uppfostringsresan. Och där blir helt ensam lämnat där. Efter flera månader kan han ta sig till Etiopien, grannländen, landet och till ambassaden och då därifrån ta kontakt med komma i kontakt med Per härifrån. Och då när han åker dit, han får ju hjälp att komma tillbaka till Sverige efter flera år. Men när han kommer dit, då kollar han att det är inte bara lilla Ahmed som är där, utan från Sverige 50-60 personer, unga killar till. Och de har blivit bortförda till koranskolor och till att de ska inte ta till sig de här normer och värderingar och just det här känsliga åldern.
Så att de har skickats tillbaka dit, har sattits i en skola där de ska lära sig Koranen till exempel. 50-60 personer, och Sverige var inte unik. Det var flera tusen personer från hela Europa, västvärlden, att de hade skickat dem, och då hade de kommit i kontakt med unga via ambassaden där. Och det är fortfarande pågår det här. Att få inte bestämma över sina liv, sin livspartner. Att svensk kille får inte bli kär i invandrartjejen. Jag har en bonusson. Jag har ju hjälpt många svenska killar, men jag har en bonusson som jag älskar honom verkligen. När han tog kontakt med mig och försökte förklara för mig, han sa, jag förstår inte faktiskt, för jag var inte dum mot deras dotter. Jag var ju kär i henne. Så att det var fint att man är kär i flickan. Och i det här fallet tog jag kontakt med familjen. De var jätterädda att hela farbröderna hade sprungit efter dem. Pappan hade mordhotat dottern och misshandlat pojken. Han hade rymt därifrån. För de gick hand i hand i en park på öppen gata. Och då kunde de inte sova på natten. Jag ringde till brottsofferjouren. Polisen kopplades och fick hjälp. I alla fall att polisen åkte runt med deras hus bara för att känna sig trygga. Det finns något där. Och de hade ju gått hem då, men de var ju flera timmar där i samma område. I det här fallet, att de är livsrädda och han har hotat. Och han fick ju 4 månader. Resultatet blev det att han fick 4 månaders fängelse. Men i det här fallet, polischefen hade sagt, det handlade om killen, för att socialen tog hand om tjejen, men killen blev ju, ja, klarar sig själv typ. Och då hade han sagt, ja men tror inte att var och en som heter Ahmed eller Mohammed har en pistol i handen och håller på att mörda svenskar. Och ska vi hitta någon ö till honom och skaffa något liv till honom där typ? Att varför ska vi skydda honom? Det är inte så farligt som ni låter. Och då ringde jag honom och pratade med honom. Först var han så otrevlig, så varför ringer du mig typ? Att jag är chef här, och varför ringer du inte till handläggarna typ? Ja, jag ringer precis för ett samtal med dig, för det känns inte att du har uttalat dig rätt. För på grund av dina uttalanden ringer jag dig. Och sen märker jag att det är tredje fallet som jag har under den här terminen. Då vill jag gärna erbjuda samarbete med er. Resultatet blev ju bra. Det blev ju en utbildningsdag med 150 personer. Både från polis och socialtjänsten och skolan. Det blev ju mycket bra. Men och då berättade jag för honom att du använder det här uttrycket om att det inte är varandra person som heter Ahmed eller Mohammed har inte en pistol i handen för att mörda dig som svensk. Det köper jag gärna i integrationsprocessdiskussionen. Men när det gäller hedersmord och hedersrelaterad våld, det är absurt att använda det. Lika gärna kan han mörda honom. Varför inte det? Han kan mörda sin dotter. Varför kan han inte mörda din son? Så att man är väldigt försiktig, men den försiktigheten kan ju påverka att man inte handlar rätt. Hur många minuter? 10, ja. Kyskhetskulturen sätter krav på individen. Nationalismen är alltid som hinder för kvinnofrigörelsen. Oftast när jag sände det här lokalradion hörde jag att ja, självklart har vi rättigheter i Sverige, men glöm inte att vi har också skyldigheter gentemot vår kurdiska kultur, vår grupp. Vi ska inte glömma vår bakgrund. Det finns personer eller organisationer som mår illa när de hör ordet Sara Mohammed. För att jag är för mycket. För att jag väljer av de bitar av kulturen som passar mig. I min kurdiska kultur, och jag väljer den som passar mig i den svenska kulturen. Men enligt den bakomsträvande
traditionella, konservativa tankesättet. Man ska aldrig utvecklas. Man ska gå under samma ram som man har växt i. Många gånger när kvinnoorganisationer tar upp den här frågan, till exempel om kvinnofrågan i irakiska Kurdistan, vi får svaret kurdiska frågan är viktigare. Då blir det ju kvinnofrågan blir i sjunde hand, inte i andra hand, utan det blir i sjunde hand, för då kommer det andra frågor som blir ju viktigare. Ett exempel är att frågan om könsstympning dök sig upp bland kvinnoorganisationer i Irak förra året. Den laddades ner direkt. Det var pinsamt att ta upp könsstympning i riksdagen. Man fick inte ta upp den här frågan för att det är så pinsamt och det handlar om kvinnors underliv. Det får man inte prata om. Det var så oviktigt att skulle hamna på den där nivån i riksdagen. Att man får alltid hänvisas till att det finns andra frågor som är viktigare. Jag har blivit frågad, ibland jag blir förhör istället för intervju i Kurdisk radio till exempel. Blir frågad, känner du dig mest som kurd eller... Nej, jag känner mig mest som en individ i första hand. Sen är jag en kvinna. Sen kan jag vara lika gärna kurd som svensk eller svensk som kurd. För mig nationaliteten har inte så stort roll. Jag skäms inte över min nationalitet. Det är inte det som handlar om. Jag är stolt över en nationalitet som har... Jag är inte stolt över det här lidande som vi har upplevt, men över kvinnornas mod åtminstone att... Det har producerat massor med modiga kvinnor som ser ifrån. Massor med kvinnor som har mistat livet och blivit hedersmördade för att inte lyssna på de normer och värderingar som ramar in våra liv och begränsar vårt livsutrymme på vardagen. Ja, religionen alltid ett hot mot kvinnor. Det finns hedersmord, hedersrelaterad våld, finns alltså kvinnofientliga syn, finns ju bland olika möjliga religioner. Det beror på hur mycket makt man har. Det finns inom islam, kristendomen, hinduismen, judendomen. Judendomen, man vaknar på morgonen, det första man ber är tack Gud och Gud, det är inte född till en kvinna. Inom kristendomen har vi hört om slussen och bränna upp kvinnor under namnet häxor. Det har vi också passerat. Hinduismen, fortfarande kan de bränna änkor när mannen dör. De har inget liv efter det. Och inom islam som finns stening till exempel. Att två kvinnor räknas som en man i rättssalen som vittne. Att två kvinnor får ha lika mycket arv som en son. Två döttrar får lika mycket arv som en son. Det var inte länge sedan i Uppsala som, vad heter han? Som doktorerade om islamisk arvsrätt i Sverige. Kan ni komma ihåg namnet? Han är från Egypten och doktorerade vid Uppsala universitet. Jag kämpade länge för att kunna ställa någon fråga. Programledaren som är någon som gullar mycket med islamister, hon var inte intresserad att se mig. Sen fick jag kritik. Eller Shirin, vad heter hon? Shirin Awad hade skrivit i sin blogg, hörde jag, att vi var kloka för en gång. Att vi höll käften och inte sa någonting. Och det berodde på att vi hade inte tillräckligt med kunskap, för det var juridiskt.
Jag vet inte hur mycket juridik behövs för att säga att det är kvinnokränkande att ha islamisk ärsrätt som diskriminerar kvinnor, att ha hälften av din brors, att, som din bror när det gäller ärven. Ja, men problemet i Sverige tycker jag är rädslan av att inte kränka muslimer som grupp. I rädslan av att inte bli kallad för muslimofob. Då brukar man vara väldigt noga med att blunda för allt som händer när det gäller politisk islam. Då brukar man, och bland rasister, bland Sverigedemokraterna till exempel, går i diskussionen rakt in. Konsekvenserna blir det direkt mot muslimer. Att frågan flyttas från politisk islam, religiös makt, till att det är individernas fel. Att det är muslimer som grupp. Och det är det som har blivit ett stort problem. Min pappa var muslim. Han bad 5 gånger om dagen. Han åkte till Mekka. Han fastade varje år en hel månad. Han gjorde allt som Gud kräver av en individ på det privata planet. Men han var aldrig kvinnoförtryckare. Under min uppväxt. Han har ju gjort sina misstag innan. Men han hade lärt sig av något händelse som jag inte har tid att gå in på. Så att det går att vara en person som tror på Gud, Mohammed, Jesus, vad som helst. Men inte använda det som makt. Inte använda det för att begränsa min frihet. Oftast används att, ja men vi har ju religionsfriheten. Men snälla du, religionsfriheten ska inte betyda att den ska begränsa, ha rätt att begränsa min frihet som kvinna, som flicka. Så jag tycker att vi ska vara väldigt klara och tydliga med att det här handlar inte om enskilda individer som kallar sig muslimer som tror på Gud. Det får de gärna göra. Det handlar inte om att muslimer får ha sin plats i moskén och gå till moskén och be på deras platser, på deras moskéer. Men det handlar om att man ska gräva i vad organiseras i det här muskeln. Finns det någon utbildning för koranskolor för att hjärntvätta små barn för att bli självmordsbomber eller inte? Finns det planering för att organisera resor till gamla hemländer för att pojkar ska inte ta till sig de normer och värderingarna? Det är det som man ska kolla på, inte att man säger nej till att bildas någon muskel. Det finns ju tillräckligt med kyrkor här. Men att man ska kolla på innebörden av religiös synlighet i vilket samhälle som helst. Det ska inte spela någon roll om det är Knutby-gruppen eller om det är en religiös bland muslimer. Men man är väldigt försiktig med att prata om, kritisera politisk islam. För att man är rädd för att bli islamofob. Det kommer jag till senare. Tror jag att tiden håller på att ta slut. Ja, då får vi sätta en stopp här. Men jag återkommer sen. Sen får ni gärna ta frågor också.